Hej och välkommen tillbaka till den här föreläsningen om hälsa och att förebygga skaderisker i ämnet idrott och hälsa. Just i det här delen så kommer jag prata om det sistnämnda, skaderisker och skadeförebyggande, hur man alltså gör för att förhindra att de här skaderiskerna inträffar. Det första man måste ha koll på då helt enkelt, det är ju, vad är en skada? Och då måste vi särskilja på två saker. Dels symptom och skada. Symptom, det är precis som tjejen här visar exempelvis. Hon vet att det gör ont i nacken. Men hon vet inte riktigt vad det är som gör ont. Symptom är alltså att det gör ont. Ett symptom finns ju även här hos det brutna benet. Det gör ont. Den här personen fick ett ont. Men här vet vi också vad skadan är. För här vet vi, doktorn har sagt att benet var av och då har vi lindat det. Eller vi har gipsat det till dem. Medan här, den här tjejen vet troligtvis inte varför hon har ont. Så då har ju hon bara ett symptom om att det gör ont. Hade man däremot vetat om vad det är som gör ont, exempelvis att någon nerver krånglar eller muskler krånglar, då hade man ju vetat om vilken skada det är. Så en skada är alltså, man vet vad det är som gör ont. Ett symptom, då får man tänka sig att ja, det gör ont helt enkelt. Men man vet inte riktigt vad det är som gör ont. Behöver inte alltid vetas. Så där har vi skillnaden helt enkelt. Jag brukar dela upp skador i två olika delar. Dels akuta skador, men också överbelastningsskador. Akuta skador, det är saker som händer precis här och nu. Exempelvis en stukning, en muskelbristning, ett benbrott. Om vi tar benbrott till exempel, då händer ju det precis här och nu. Säg att du krockar med någon, slår ihop. Du krockar och sparkar ihop benet exempelvis. Och då går benet av. Då går ju det av precis här och nu. Det säger pang. Det är en akut skada. Det sker just nu. Och det uppstår exempelvis då just som jag sa vid en krock. Eller man trampar snett eller vid vridning. Men i alla fall just här och nu. Det kan man säga är någonting som sker i idrottshallen exempelvis om man skadar sig. Det är en akut skada. En överbelastningsskada däremot, då har vi exempel här som beninflammation, musarm och slatter. Då uppstår ju fel teknik under en tid. Man står fel, man går fel eller sitter fel. Exempelvis tar vi musarmen här som exempel. Musarm är när man får ont när man klickar på en datamus. Och då får man inte ont i fingrar eller sånt där man rör handen, utan det gör ont nästan ända upp vid armbågen. Det innebär att muskeln eller senorna som går däremellan som gör att man kan röra, klicka på musen, har ansträckts för mycket och då får man en inflammation. Det här kan man avhjälpa genom att exempelvis lägga en förhöjning under handleden som gör att det funkar bättre. Så alltså en överbelastningsskada är någonting som har hänt under en längre tid som gör att man får en skada. Så skillnaden är akut skada, det sker här och nu, det säger pang, och så skadar man sig. Överbelastningsskador, det sker under en längre tid med just fel teknik eller liknande. Det växer fram lite kan man säga. Det är också viktigt då att hitta de här riskfaktorerna, vilka de är och hur man kan, för att sen helt enkelt förebygga dem. Jag har tagit upp några här som träning utan uppvärmning. Uppvärmning är ju bland det viktigaste. Jag kommer komma tillbaka till det alldeles strax. Men tränar man inte eller tränar man utan uppvärmning så är muskeln kall och då håller den absolut inte lika bra som en varm muskel. Så då skadar man sig mycket lättare. Vi har för hård belastning. Man tar in mer än vad kroppen klarar av. Skulle jag göra ett exempel här. Säg att du hänger upp ett tunt rep i taket. Två stycken sådana rep bredvid varandra och så hänger du upp 1 kilo i den ena, så hänger du upp 10 kilo i den andra. Troligtvis, om det är någon som går av så är det ju den med 10 kilo. För då har man haft för hård belastning. Samma funkar en muskel. Om man tar i för mycket med den så är risken att den går sönder. Man kan ha felaktig teknik, precis som jag sa när det gäller överbelastningsskador. Man gör det på fel sätt eller ännu enklare. Förklarat att man när man har gymnastik att man gör något på fel sätt, kanske ska stå på händerna men glömmer att raka armar så man ramlar direkt ner på huvudet. Det är ju en riskfaktor. Felaktig teknik helt enkelt. Man gör inte sakerna på rätt sätt. Man återgår till träning för tidigt innan en skada läkt ordentligt.
ett ben som har brutits måste ju läka ordentligt så att det blir starkt exempelvis. Om en läkare säger att det här kommer ta 8 veckor för att läka innan du kan börja anstränga den på något sätt med det här benet igen. Börjar jag då efter 4 veckor så har det troligtvis inte läkt klart. Ja, och då är risken ganska stor att jag skadar mig än om jag hade väntat. Så det är viktigt att man helt enkelt låter sig kroppen läka ordentligt. Man har dålig eller felaktig träningsutrustning. Här kan man ta exemplet med att inte ha skor eller vara barfota i idrottssalen. Man har strumpor. Då blir det halt. Risken är ganska stor att man halkar, kan krocka in i någon då. Eller att man sträcker ut musklerna för att fötterna glider isär. Man kan ha dåliga skor om man är ute och springer. För dålig dämpning. Vilket gör att fötterna kan skadas på olika sätt. Så att man har dålig eller felaktig utrustning. Ett ännu tydligare exempel är exempelvis om jag skulle ha fotbollsskor på mig när jag spelar inomhusfotboll, alltså fotbollsskor med dobb då. Då kommer det ju vara väldigt halt att springa omkring där, plus att jag riskerar ju att skada mina andra med eftersom jag dobbar på skorna som gör väldigt ont. Dåligt underlag. Om man har någonting, det här räknas ju alltså med golvet exempelvis, och det är lite inne på samma sak där. Har jag ett golv som är väldigt halt så är risken väldigt stor att jag halkar och slår mig. Så ett dåligt underlag skulle kunna vara att spela fotboll på is exempelvis utan skridskor. Men däremot så kan jag förvandla det dåliga underlaget till ett bra om jag tar på mig skridskorna då. Ett annat dåligt underlag skulle kunna vara att springa i skog och spela fotboll där exempelvis. Däremot så tränar vi ju ofta på det här för att kunna hantera det dåliga underlaget. Men det är ett sätt, eller en riskfaktor som man får se upp lite med. Upprepad enformig träning som belastar kroppen fel. Och här är ju precis det som jag pratade om med överbelastningsskador. Det vill säga att man gör på fel sätt, fel teknik, medan man tränar. Och då kommer kroppen ta skada av det här. Då vet vi lite mer om riskfaktorerna, alltså hur man ska, eller vart de finns riskerna. Men givetvis finns det betydligt fler än de jag tog upp nu. Men det viktigaste är ju att hur man förebygger de här. Kan man tänka på flera olika sätt. Jag har lagt ihop flera, men det första vi ska säga är att vad betyder att förebygga? Jo, det betyder att förhindra att de uppstår. Vi vill ju att de här skaderiskerna ska försvinna redan innan de ens uppstår. Så att vi inte riskerar att skada oss. Då kan man tänka på olika sätt. Uppvärmningen som jag pratade om. En varm muskel håller mycket bättre än en kall. Vi får vätska i lederna och en varm muskel helt enkelt blir mer töjbar än en kall. Jag brukar göra jämförelsen med en plastkniv. Om man tar plastkniven framför sig, håller i båda ändarna med händerna så att det blottas en liten bit i mitten, och så vickar man sakta och säkert på den upp och ner. Kommer man märka att så småningom kan man böja den här till ett U utan att den går av. Men däremot om jag tar en ny kniv och gör likadant, men jag helt enkelt böjer den till ett U på en gång, då kommer den troligtvis att gå sönder och gå av. På samma sätt fungerar musklerna lite. Ju mer varma de är, desto bättre håller de och riskerar inte gå av. Så utan uppvärmning är det ganska stor risk att man sträcker sig eller får en muskelbristning. Det vill säga att musklerna går av på olika sätt. Rätt utrustning är också ett sätt att komma bort eller förebygga riskerna. Alltid kontrollera. Har jag verkligen rätt utrustning på mig? Är vi i idrottshallen så bör man kolla. Har jag skor på mig? Eller är jag barfota? Så att jag inte har strumpor på mig. Så rätt utrustning är viktigt. Och även att man kanske inte kommer i jeans då, för de blir ganska tajta på sig och man blir mindre rörlig för det uppgift man ska göra. Så då är det bättre med ett par shorts exempelvis. Rätt teknik har vi pratat om också. Att man gör sakerna på rätt sätt. Vi tog handståendet som exempel. Ska jag stå på händer så måste man lyssna på den som kan för att senare lära sig. Raka armar är viktigt att ha koll på, så att jag inte har böjda armar och ramlar ner på en gång på huvudet. Men det här gäller ju de flesta delar. Alltså att man har rätt teknik på rätt ställe. Fair play, väldigt viktigt. Det kan ju översättas till schysst spel också samtidigt. Fair play betyder ju att man håller sig till schysst spel och att man följer sig framförallt till reglerna. För annars skulle vi inte behöva några regler om det inte fanns en tanke med dem att man skulle spela schysst. Om vi tog bort exempelvis regeln mot att tacklas i ryggen i ishockey,
då skulle det vara många, många fler som åkte på farliga skador. För då tycker jag att de flesta att ja, men då är det okej, då kör jag på. Eller som en glidtackling i fotboll mot utan boll, att jag bara träffar ben. Det är också en tanke med den regeln, inte bara för att spelet ska pausas, utan för att få bort de här glidtacklingarna. För man märker ju ganska snart att jag gynnas ju inte av att dra på mig massa frisparkar. Så fair play handlar om schysst spel, att jag beter mig som mot andra som jag själv vill att folk ska bete mig mot mig. Jag har koll på omgivningen givetvis. Omgivningen består av många faktorer. I en idrottssal exempelvis har vi ribbstolar. Vi kanske har en massa redskap uppe. Det kanske är en massa andra elever som springer omkring. Då måste man ju ha koll på dem. För om jag inte har koll på dem som är omkring mig, då är risken ganska stor att jag krockar. Eller om jag springer rakt fram och så står det en nedfälld bom som jag kan slå huvudet i. Eller en plint som står i vägen. Så ha koll på omgivningen, det vill säga vad finns omkring mig innan jag springer. Så att jag inte springer exempelvis i en match, kollar rakt fram och sen springer jag bara åt höger direkt. Men där stod en kompis i vägen så vi krockar. Det finns ju flera anledningar till det också. Men framförallt, vi har koll på omgivningen. Men hur ska man då tänka för att förebygga olika skaderisker? Det finns ju många olika sätt. Jag har ju kommit in på några olika sätt. Men hur ska man göra det här fallet? Fundera lite. Vad bör den här killen tänka på för att förebygga de skaderiskerna som finns? Pausa gärna. Jag skulle säga att den här killen behöver tänka på skydd framförallt. Hjälm och armbågsskydd, handledsskydd, knäskydd. Han har ju koll på tekniken ser det ut som. Men han behöver tänka på skydd. Hur bör den här tjejen tänka? Fundera. I det här fallet så har ju hon hjälm. Hon har säkert en ridväst på sig också. Hon har stövlar. Hon har bra teknik. Så i det här fallet skulle inte jag säga att det behövs ändras på någonting. Sen har vi den här bilden. Fundera lite. Pausa gärna. Ishockey. Här har vi mycket skydd på oss. För här är det närkontakt i sporten. Man måste exempelvis ha halsskydd i Sverige. Men det här har inte den här, jag tror det är kanadensaren. Skulle vara en liten svart lapp som sticker upp här. Det innebär att om de skulle ramla så skulle en skridsko gärna komma upp eller kunna komma upp mot halsen och då är den oskyddad. En skridsko mot halsen, det är inte kul att se ska ni veta. Så där bör man tänka till lite också på utrustningen skulle jag säga. Helt enkelt. Men också på regler givetvis så man inte spelar fult att spelaren åker på målvakten eller något liknande. Så fair play också är jätteviktigt. Då har vi kommit in på hur man förebygger risker. Vi har tagit upp skaderisker. Och jag vill också kort gå igenom hur man behandlar akuta skador. Alltså de som händer här och nu. Då brukar man göra det efter PRICE. P i PRICE, det står för protect, alltså skydda. Man tar bort den skadade. Säg att man skadar en fot. Då måste man ju helt enkelt ta bort den här foten. Eller hela spelaren i det här fallet. Bort från exempelvis en plan eller där man gör. R, det står för rest. Vila, det är jätteviktigt för att kroppen den läker om vi bara vilar, men fortsätter vi med att röra oss då kommer ju kroppen troligtvis inte att läka utan fortsätta vara i skadad tillstånd. I står för ice, kyla. Det här läker egentligen inte utan det är snarare så att det gör att smärtan försvinner, det är smärtstillande. C, compression, tryck. Det här är den viktigaste delen. När man skadar någonting så skapas oftast en blödning i den här muskeln. Säg att vi är inne på foten här. När det blöder så blir man blå och det börjar svullna upp. Då vill man få bort svullnaden och blödningen. Att det blir blått är ju att det blöder på insidan. Så vill man ju som sätta plåster på det, men det är ju svårt. Så då lindar man alltså en linda runt om foten. Och det gör man väldigt hårt. Nästan för hårt. Men det ska sitta på i 15-20 minuter. Sen lättar man på trycket, tar bort den och så lindar man om lite lösare bara. Sen måste man låta det här vara på i alla fall ett dygn innan man tar bort det. För att förhindra att det svullnar ännu mer och att man får ont. Sen har vi E, elevation, högläge. Vi har ju exempelvis vårt hjärta som pumpar ut blodet till en fot. Och då så
helt enkelt så vill vi få bort det blodet eller inte få ner tillräckligt. Så tar vi då upp foten över hjärtat, så kan inte hjärtat, eller det får svårare att pumpa ut det viktiga blodet till just foten. Men i vilken ordning bör man göra de här då? Price är ju bara för att det passar att säga i den ordningen. Men protect, det gör man först. Man tar den ur skadade ur spel. 2. Man sätter ett tryckförband. Och det som jag sa, står det här sen också. Låt sitta hårt i 15-20 minuter och sätta om lite lösare. Och ha kvar det sen under en dag. Sen har vi kyla och högläge. Och efter det så vilar vi tills skadan har läkt ordentligt. Och då är det viktigt att man kollar med en läkare exempelvis hur länge man måste vila. Alternativt, om man känner att det inte är så viktigt eller så skadat, så får man ha koll själv tills svullnaden har gått ner och det inte längre gör ont. Det finns också en Kahoot som på alla andra föreläsningar. Kontakta mig ifall ni vill göra den. Tack så mycket för att ni lyssnade på mig idag.